Som kemist så räcker det inte med att man känner till hur syror och baser funkar, man måste lära sig lite grann om de vanligaste syrorna och baserna också, och vad de används till. Och här har vi direkt två utav de allra vanligaste starka syrorna. Det är koncentrerad svavelsyra här till vänster och koncentrerad saltsyra till höger. Jag ska börja med att prata om saltsyra, och på den här bilden ser du en typisk reaktion för saltsyra. I provröret här är det lite saltsyra, och så har man stoppat ner en bit magnesium också. Magnesiumet reagerar med saltsyran. Då oxideras magnesiumet till magnesiumjoner, samtidigt som det bildas vätgas. Vi skriver så här om saltsyra, att den har den kemiska formeln HCl. Saltsyran löser oädla metaller, till exempel magnesium. Det sker enligt den här reaktionsformen. Fast magnesium reagerar med två HCl-aq. Magnesiumet oxideras då till magnesiumjoner, i vattenlösning, samtidigt som vätejonerna i saltsyran tar upp de två elektronerna från magnesiumatomen och reduceras till vätgas. Av saltsyran blir det då kvar två kloridjoner i vattenlösning såhär. Saltsyra brukar man också säga, att den fräser med karbonater. Om man har lite fast kalciumkarbonat, till exempel en bit kalksten, och så sätter man en droppe saltsyra på den, så sker den här reaktionen. Fast kalciumkarbonat reagerar med två HClAq. Då bildas, i det här fallet, kalciumkloridlöst i vatten, en vattenmolekyl och koldioxid. Och det är den här bildade koldioxidgasen som gör att det bubblar och just fräser lite grann när man droppar på saltsyran. Något annat som är intressant att veta om saltsyra är att magsaften innehåller saltsyra, med en koncentration på cirka 0,01 molar. Som kemist använder man annars ofta saltsyra för att reglera pH i olika lösningar. Här är ett exempel på en annan stark syra, salpetersyra. Den kan till och med lösa koppar, vilket inte saltsyran kan. Då bildas det kopparjoner, som färgar lösningen blå här, och så bildas det också olika giftiga kväveoxider, det är de bruna ångorna som stiger upp här. Vi skriver lite om det också. Salpetersyra har formen HNO3, och den löser oädla metaller, men även koppar. Då bildas det kväveoxider som man ofta skriver ”NOx” på det här sättet. Det betyder att det i kväveoxiderna kan vara olika många syreatomer för varje kväveatom. Bildningen kan till exempel ske så här. Koppar reagerar med fyra salpetersyra. Då oxideras kopparn till kopparjoner, samtidigt som det bildas två kvävedioxidmolekyler och två vattenmolekyler. Kvar av salpetersyran blir också två nitratjoner, här. I samhället används salpetersyra mest till gödningsmedel. Om man blandar salpetersyran med ammoniak får man ammoniumnitrat som man sprider på åkrarna. Då får växterna kväve i en form som de lätt kan ta upp och använda för att göra proteiner, DNA och RNA. En annan rolig sak med salpetersyra, är att om man blandar den med saltsyra, så får man en syra som kallas för kungsvatten. Med hjälp av den blandningen kan man lösa kungen av alla metaller, nämligen guld. I bilbatterier använder man en syra som kallas svavelsyra. Fast går man in på en mack för att köpa den, så tror jag faktiskt att den helt enkelt saluförs som batterisyra. Vi skriver så här om svavelsyran, att den har formen H2SO4. Den är tvåprotonig, vilket betyder att den har två protoner, alltså vätejoner, som avges i protolysen. Protolysen sker då i två steg. I första steget reagerar svavelsyran med vatten, Svavelsyran avger en vätejon till vattenmolekylen. Då omvandlas svavelsyran till en vätesulfatjon, och vattnet blir till en oxoniumjon. Den här vätesulfatjonen som bildas här, den är också en syra. När den reagerar med en vattenmolekyl omvandlas den till en sulfatjon, och så bildas det också en oxoniumjon. Nu är det så här med svavelsyra, att det är bara just svavelsyran här som är en stark syra. Vätesulfatjonen här är istället en svag syra. Det betyder att det är bara den första protolysreaktionen här som sker till 100%. I utspädda lösningar räknar man dock ofta med att protolysen sker till 100% även i det andra protolyssteget. Så tar vi och skriver det där också, att svavelsyra används som ”batterisyra”, det vill säga funkar som elektrolyt i bilbatterier. Svavelsyrans salter kallas för sulfater, och ett exempel på det är kalciumsulfat med formen CaSO4. Det är det som i dagligt tal kallas för gips. En annan grej som är viktig med svavelsyra, är att om man späder den så blir det väldigt varmt. Därför måste man tillämpa den så kallade ”sivregeln”, som betyder att man häller syran i vattnet, aldrig tvärtom. Om man häller vatten i koncentrerad svavelsyra, så kommer det lilla vattnet direkt att stötkoka, och då skvätter det koncentrerad svavelsyra runt omkring, något som inte är så trevligt. I Coca-Cola finns det förstås kolsyra, men den syran som jag tänkte ta upp här är fosforsyra, som det också finns ganska mycket av i just kolan. Vi skriver direkt att fosforsyran har formen H3PO4, och att det ibland klassificeras som en ”medelstark” syra. Fosforsyran är tre vilket betyder att den protolyseras i tre steg. Först reagerar fosforsyra med vatten så här. Då bildas det en divätefosfatjon, h 2 po 4 och en oxoniumjon. I det andra steget reagerar divätefosfatjoner med vatten. Då bildas det en vätefosfatjon, hpo 42 och en oxoniumjon. Allra sist, i tredje steget, protolyseras även vätefosfatjonen. Då bildas det en fosfatjon, po 43 och så förstås också en oxoniumjon. Liksom för svavelsyran är det bara det första protolyssteget som är starkt. Eller ja, medelstarkt här för fosforsyran. Växter och allt levande behöver fosfor för att bilda fosfolipider till cellmembran och DNA och RNA. Därför används fosforsyran salter, det vill säga fosfater, mycket till gödningsmedel i samhället. Men så används som sagt också fosforsyra i en del livsmedel också, för att ge viss smak och en lagom syrlighet. Nu ska vi kolla på några svaga syror också, och vi stannar kvar här en stund hos coca cola Men nu är det inte fosforsyra jag tänker på, utan kolsyra. Kolsyra, den har formeln H2CO3 och bildas när koldioxid löses i vatten på det här sättet. Koldioxid plus vatten, blir helt enkelt kolsyra, H2CO3, i vattenlösning så här. Kolsyran är tvåproton i den med, och protoniseras alltså i två steg. I första steget reagerar kolsyran med vatten. Kolsyran avger en vätion till vattnet. Kvar av kolsyran blir det då en så kallad vätekarbonatjon, hco 3 och så bildas det en oxoniumjon också. Vätekarbonatjonen är också en svag syra, och när den reagerar med vatten avger den en vätejon så att det i det här fallet bildas en karbonatjon, co 32 Ja, och också en immun med. Kolsyrans salter kallas för karbonater, och ett exempel på det är kalciumkarbonat, som är den huvudsakliga beståndsdelen i kalksten. I vinäger hittar vi en annan svag syra, nämligen etiksyra. Etiksyran är en organisk syra, och du kan se en modell av en etiksyra-molekyl här. Två kolatomer på det här sättet, och på den högra kolatomen här sitter en syratom bunden med en dubbelbindning, och en till här med en enkelbindning och en vätatom på sig också. Vi skriver så här: att etiksyran kan skrivas HAC, men man kan också skriva dess formel CH3COH. Och så tycker jag också att du ska lära dig etiksyran strukturformel där vi så att säga översätter modellen till en struktur på det här sättet. Etiksyra bildas när etanol oxideras, något som du kommer att få lära dig mycket mer om i Kemi 2. I det här läget tycker jag dock att du ska lära dig hur etiksyran protolyseras. Vi kan skriva protolysreaktionen på flera olika sätt, och vi börjar här med att skriva etiksyran som CH3COOH, och så får den då reagera med vatten I etiksyran så är det den här väteatomen som är sur, och alltså avges i vattnet. Det som blir kvar av etiksyran är då en acetatjon som skrivs ch 3 coo En oxoniumjon bildas då förstås också. Om man vill kan man då också skriva etiksyra som HAC, och det vill jag just nu. När den protoniseras bildas den en acetatjon, som man då kan skriva Ac- och en oxoniumjon. Sen vill jag också att du ska lära dig att etiksyran till exempel används i matlagning och i vinäger, men den används också mycket i olika typer av organisk syntes. Den här lilla gynnaren tillverkar en annan svag organisk syra, nämligen myrsyra. Det är den som gör att det svider om man har blivit biten av en myra. Myrsyran är också en organisk syra, fast som du kan se i den här modellen har den bara en kolatom i sig. Vi skriver formen för myrsyra, HCOOH. Strukturformen här tycker jag är gott också att du kan lära dig, och den ser ut så här. Myrsyra bildas av myror, och faktiskt även i brännässlor. När myrsyran protolyseras, så sker det enligt den här reaktionsformen. Myrsyra reagerar med vatten. Och det är det, liksom i ättiksyran, den här väteatomen som är sur, och som avges till vattnet. Den jon som då bildas ser ut så här, HCO- och kallas för en formiatjon. Nu lämnar vi syrorna och så tar vi och tittar på några starka baser istället. I den här bilden ser du lite fast natriumhydroxid som är ett typiskt exempel på en stark bas. Det är nämligen så här att starka baser, det är huvudsakligen jonföreningar som innehåller hydroxidjoner, OH-. Det som händer när fast natriumhydroxid löses i vatten är nämligen så här att då bildas natriumjoner i vattenlösning och hydroxidjoner i vattenlösning. Samma sak händer om man löser fast kaliumhydroxid, KOH, i vatten. Då bildas kaliumjoner i vattenlösning och hydroxidjoner i vattenlösning. Det som gör att en lösning blir basisk, det är de här hydroxidjonerna som bildas. Och det som då kännetecknar de här starka baserna är att all den fasta natriumhydroxiden eller all den fasta kaliumhydroxiden omvandlas till natriumjoner och hydroxidjoner. Men det är faktiskt också så att hydroxidjonen själv är en bas den tar nämligen gärna upp en proton från till exempel en vattenmolekyl. Natriumhydroxid är en kemikalie som används i stor utsträckning för att tillverka basiska lösningar eller justera pH i sura lösningar. Tillsammans med fast kaliumhydroxid säljs den också som ”propplösare”, då den basiska lösningen kan reagera med fett och protein och annat som pluggar igen avloppet. På den här bilden ser du istället ett exempel på en svag bas, ammoniak. Ammoniak ingår i en del rengöringsmedel som man till exempel använder inom måleribranschen. Till skillnad från natriumhydroxid och kaliumhydroxid, som redan innehåller hydroxidjoner, så är det istället så att svaga baser reagerar med vatten så att det bildas hydroxidjoner. När ammoniak, NH3, reagerar med vatten, så är det på det här sättet. Vi har ammoniak här och vatten här. Då tar kvävatomen i ammoniakmolekylen upp en vätion från vattenmolekylen. Då omvandlas ammoniaken till en ammoniumjon, NH4+, samtidigt som vattenmolekylen omvandlas till en hydroxidjon. Ammoniak används som redan sagts till både konstgödsel och rengöringsmedel. Många svaga baser innehåller någon kväveatom som kan ta upp en vätion. Så är det till exempel med metylamin, CH3NH2, det är en organisk bas, som reagerar med vattnet på det här sättet. Även i den här reaktionen är det alltså så att kvävatomen tar upp en vätion från vattnet. Då bildas det en metylammoniumjon, CH3NH3+, och så en hydroxidjon också. Metylamin används som lösningsmedel och som reagens vid organisk syntes.